Och med det så går vi tillbaka till svenska. Men vi stannar i Dimensions of Testimony. För vi ska då få ta och få med oss Jasmine. Och Jasmine, nu ska jag säga hela ditt namn. Jasmine Avaranta Hansén och Erik Lernestål från Statens historiska museer. Hej, välkomna. Och ni ska berätta för oss om den svenska Dimensions of Testimony. Varsågoda. Tack. Hej allihopa. Nu ska vi se. Nu ska jag också dela lite här. Jag jobbar till vardags med digitalisering och tillgängliggörande av kulturarv på Statens historiska museer. Men i just det här projektet när vi jobbade med Dimensions in Testimony och tar fram en svensk version av det, så hade jag rollen som lokal produktionsledare. Vi hade ju ett produktionsteam som Svetlana var inne på lite innan i Los Angeles som var med live medan vi jobbade här i Stockholm. Så det var det jag tänkte börja med, att presentera bara kort bakgrunden till varför vi har gjort det här i Sverige och hur det gjordes, och sen så kommer Jasmine sen fortsätta då lite mer kring detaljerna och framförallt det väldigt omfattande efterarbete som görs efter att själva intervjuerna är klara. Helt enkelt att, där kan man ju säga att intervjuerna är det lilla arbetet, även att det inte var så lite i det här sammanhanget. Men jag hoppar vidare och bara tar lite kort så här om vad vi står också i vårt tänk, att kultur har format det samhälle som, och den värld som vi lever i. Kulturarvet är ju därför fundamentalt viktig samhällsresurs ur flera aspekter. Och vi tog ju starkt på liksom, de flesta här skulle jag tippa, att ett tillgängligt kulturarv också har stor chans att bli ett angeläget och använt kulturarv. Statens historiska museers kärnuppdrag är ju att främja kunskapen om och intresset för Sveriges historia och bevara och utveckla det kulturarv som vi inom våra myndigheter förvaltar. Och sen så kan vi ju ta hjälp av teknologier av olika slag som kan förse oss med nya sätt och möjligheter för att nå ut och främja intresset för historiska eller för historia hos en mycket bredare publik, både i landet och internationellt. Men det viktiga med sig är ju att teknik har inget självändamål, vilket vi var inne på lite tidigare. Det enda det gör är att förse oss med olika potentiella verktyg som kan användas för att förmedla den kunskap som vi förvaltar och berätta berättelser på olika sätt för olika målgrupper. För att göra bryggan till Dimensions in Testimony så började det, kan man säga, med en utställning på Historiska museet för 2019 som heter Speaking Memories, Förintelsens sista vittnen. Egentligen biografiska porträtt över några stycken människor som kom till Sverige efter andra världskriget, men som var överlevande från Förintelsen. Inom det här utställningsprojektet så hyrdes även in en engelskspråkig version av Dimensions in Testimony från USC Shoah Foundation. Och vi hade ett tätt samarbete med både Shoah och judisk kultur i Sverige för att få detta till stånd. Och redan tidigt i den här utställningsprocessen så började ju pratas om hur fantastiskt det vore att göra en svensk version med svensktalande överlevande. Och det här började ju lobbas för också och intresseras för i dåvarande regeringen, Stefan Löfven. Och efter mycket samtal mellan SOM, judisk kultur i Sverige, och regeringen och Shoah Foundation, så
resulterade det till slut i att vi på SOM, Statens historiska museer, fick i början av 2020 ett regeringsuppdrag och finansiering för att ta fram, göra en sån här produktion helt enkelt. Och det är mitt under pandemin, men tillsammans med Judisk kultur i Sverige och Shoah Foundations så lyckades vi få till 2 stycken sådana här dokumentationer under sommarmånaderna 2020. Vilket ju inte var helt enkelt kan man ju säga. Som ni vissa kanske minns, eller i alla fall inte helt har förträngt ännu, var att sommaren 2020 var inte en sommar då man borde hänga väldigt mycket med äldre släktingar och sånt till exempel, som ni kanske kommer ihåg. Det var ju mitt i när pandemin verkligen drog igång. Och det här produktionen var ju så långt gången så att då var ju planen att hela teamet från Shoah Foundation skulle komma över till Stockholm, skicka över sina nästan en mindre container med utrustning, hela sin volumetriska videorigg. Så att det här var ju tänkt att man skulle göra det här mot green screen med ett antal videokameror, så att det blir helt enkelt man fångade i video men i 3D, så att man då skulle kunna göra en ännu mer interaktiv upplevelse av det här, vilket är det de har gjort flera gånger tidigare. Men det var ju verkligen så att de hade skickat hit allt den här utrustningen i förhand. Den stod i Stockholm. Vi hade bokat studio och allting. Men då fick de flygförbud från USA helt enkelt. Så att där stod vi. Men funderade på hur ska vi få till det här. Men då hade vi ju också i den här produktionen våra intervjuobjekt, så att säga, huvudpersonerna Tobias Ravet och Elisabeth Sittrom var ju de som pushade på hårdast för att genomföra detta. Trots sin ålder och pandemin och så vidare, så var de jätteengagerade i att få detta till stånd, och till slut så lyckades vi då hitta den här, och det blev första gången som man gjorde en sån här produktion remote helt enkelt. Vi var lite pilot ur det perspektivet, där vi då jobbade från en studio i Nacka i Stockholm, och gänget från Shoah Foundation var med online med 9 timmars tidsskillnad, med allt vad det innebär och tekniska utmaningar. Och det här produktionen är ju samtidigt inte en videoinspelning som vilken som helst, utan det är ju rigorös research inför det här, inför de överlevandes historier och så vidare. Samtidigt som att deras båda livsberättelser är ganska olika. Och också vanan att berätta om det här, vilket var, skilde sig också väldigt mycket i upplevelsen för oss som var där på plats. Tobias har ju jobbat hela, sen han gick i pension i princip, med att resa runt i Sverige och internationellt och berätta om det här. Medan Elisabeth inte har gjort det alls på samma sätt. Så att de 2 slutresultaten som ni sedan kan ta del av eller kanske redan har via Sveriges museum om förintelsens hemsida eller på museet fysiskt, så märker man en skillnad i vilken typ av svar man får och så vidare. Men helt enkelt så var ju det här en väldigt speciell produktion, både med pandemin som en filt över alltihop, men sen samtidigt då det här lilla gänget som umgicks i varje intervju tar ju ungefär 2-1 vecka att genomföra. Och det här lilla gänget som sågs varje dag i den här studion i Nacka, och vi träffade inga andra i princip, och det var liksom isolering, och vi hade backup-team ifall någon skulle bli sjuk och så vidare. Så att det var
väldigt spännande projekt och nervöst att ta del av också då som, i min roll som produktionsledare. Men det är i efterhand och även under tiden så var det ju, pratade vi ju mycket om att det här är ett av alla jobb som man har haft eller alla produktioner eller projekt man har deltagit i, så är ju det här det man kommer att minnas länge, och förhoppningsvis när man kommer upp i åldern som Tobias och Elisabeth, att det här är något som har etsat sig fast i minnet, den här upplevelsen. Jag tänker att jag stannar där och lämnar över till Jasmine. Om ni scannar den här QR-koden så kommer ni till informationen om den svenska Dimensions in Testimony på Sveriges museum om förintelsens hemsida. Därifrån når man också webbversionen, men den fungerar inte så bra på mobila devices, vad jag vet än så länge. Eller du får säga emot mig, Jasmine. Så att, men ni kan ta länken därifrån, och sen så på en laptop så fungerar det mycket bättre. Ja. Jasmine, du har valt att vilja ha de här bilderna här. Som ja, men det blir perfekt. Flippa tillbaka bara. Och så det blir jättebra. Hej hörni, vad härligt att komma och prata om den här fantastiska produktionen. Jag håller med dig, Erik, om att det var verkligen oförglömligt att jobba med den här produktionen och fortsätta. För det är ju faktiskt så att en digital produktion, en immersiv produktion, den tar ju inte slut riktigt när den går i mål. Det kan vara svårt att avblicka det slutet. Jag kan säga att vi fortsätter med det här just nu, det här arbetet, och kommer fortsätta med i framtiden i åratal. Men vad hände då? När vi var i det här rummet, det var inte bara covid och den här distansen till Shaw Foundation som vi hade som en utmaning där. Utan det var ju också en språkbarriär. Majoriteten av de här inspelningarna som har gjorts tidigare, de är ändå på engelska. Språkteknologi är mer avancerad på engelska, och det, som Svetlana nämnde, gjorde ett test redan 2016 med att använda mandarin. Men svenskan var faktiskt den första europeiska produktionen och den första verkligen ett mindre språk att testa. Så det var inte helt säkert att det skulle falla väl ut. Och när vi satt i inspelningslokalen med Shaw Foundation på distans, så var vi faktiskt, det här var då 2020 och 2021 som vi arbetade som allra mest intensivt med det här. Och om ni tänker då, AI-verktyg och AI-översättning då i realtid, det var faktiskt inte ens en fråga som kom på tal. Så för att kunna kommunicera med varann och kunna jobba tillsammans, så blev det faktiskt så att jag satt med och översatte i realtid vad de överlämnade sa och kommunicerade fram och tillbaka mellan Shaw Foundation och rummet. Och det här är alltså, ska vi komma ihåg, bara några år sedan. Så det händer mycket. Okej, de här 2 veckorna är över och vi sitter där med 2 veckors inspelat material från Tobias och Elisabeth. Det är sammanlagt, det är ett enormt stort videomaterial. Och det här resulterar så småningom när vi börjar klippa och hantera det här i ungefär 2500 klipp. Och det där med att klippa materialet, det är ju särskilt känsligt. Det där är någonting som vi jobbade otroligt länge med. Då menar jag ungefär ett halvår innan vi ens började hantera och klippa det här materialet. Shaw Foundation guidade oss då igen på distans. Normalt är att man åker dit och tränas på träningsdata. I hur hanterar man vittnesmål? Det är inte bara att klippa och klistra hur som helst i det här. Utan det här är ju faktiskt ett material som är känsligt. Och det ska hållas så intakt som möjligt. Så även om det skulle finnas ett svar på en fråga i ett längre svar som, och kanske 10 minuters svar, så kan vi alltså som en ren princip inte klippa de där godbitarna då, utan det måste hållas hela svaret. Det här är så att vi pratade, hade långa samtal här på museet och tillsammans med Shaw Foundation, till en början dagligen och sen veckovis. Och det här är samtal som fortsätter än idag, att
Hur gör man här när vi kopplar frågor som ställs till svar som finns? Finns ju inga direkta rätt och fel. Men där vi började med är att koppla ihop den exakta frågan som Lizzie Cheya som intervjuade. De ställde med det exakta svaret i sin helhet som var inspelat. I det intakta svaret, där ska vi komma ihåg, där ingår också kroppsspråk. Det är också en del av ett svar. Så att det inte blir för otålig med andningar och en väntan. Kanske man väntar länge och tänker. Det är också en del av ett svar. Så efter att vi har sorterat, klippt, tematiserat och börjat sammanlänka det här. Så hade vi ytterligare utmaningar här då. För att det normala man bygger upp de här, det är att det får växa organiskt. Och då menar jag att det växer fram genom att människor får ett väldigt tidigt skede möta Dimensions in Testimony i en beta-version. Den är otroligt rudimentär. Och att de frågor som är riktiga frågor kommer in, de hanterar man då. Alltså man öser inte bara på hundratals med liksom så här påhittade svar, utan det ska komma naturligt. Så i början så kanske man inte får några svar alls, men sen över tid så blir det fler och fler svar som man får svar på. Och problemet var att det är fortfarande pandemi. Så att stora testgrupper var det ju inget tal om. Vi kunde inte ha Dimensions in Testimony på museet. Vi kunde inte bjuda in skolklasser på samma vis. Men då kom Malmö museer till undsättning. Och vi fick ett fantastiskt samarbete som vi har fortsatt med. Där betatester av Dimensions in Testimony-systemet på svenska då testades i små grupper. Många små grupper då som de kunde hanteras under pandemirestriktionerna på Malmö museer. Och det här sättet att bygga upp systemet, det fortsätter. Och det tar egentligen inte slut. Engelsktalande versioner och så som spelades in för många, många år sedan, de fortsätter att annoteras och växa och så. Men när man når en matchningsgrad med att man med fråga svar på, kring 30-40%, då kan man börja använda den i publikverksamhet. Och när den uppnår kring 60-64% av riktiga svar. Eller riktiga svar, då menar jag att det är kopplat till att man får ett svar. Även om det svaret skulle vara, tyvärr, jag har inte svar på din fråga. Då har man egentligen, ska man säga, maxat. Men det är ungefär där det ligger i vad man får svar. Och som det var någon som frågade tidigare, så är det faktiskt väldigt mycket samma frågor som ställs om igen. Ungefär 30% är det samma frågor som cirkulerar. Och en majoritet av det här materialet, jag vågar inte säga några siffror, men enormt mycket material har aldrig aktiverats, så att säga, i systemet om man tittar. Och där får vi jobba framöver. Hur kan vi jobba så att hjälpa och bygga en kontext kring det här för att hjälpa och fråga? Det är inte lätt att hitta ett sätt att ställa frågor kring det här. Vi byggde en webbversion av Dimensions in Testimony väldigt tidigt. Och det här är den första webbversion som har rullats ut. Det är den som finns på Sveriges Museum och Förintelses hemsida, som Erik också satt en QR-kod till. Och det är just för att målet med Dimensions in Testimony är ju att nå ut till hela landet och framför allt till skolklasser. Inför den här inspelningen då samlades specifika frågor in från skolklasser i lite olika åldrar. För att de frågorna som ställdes till överlevande, det är ju inte egentligen, det är just till för skolor och unga idag. Vilka frågor vill de veta och på vilket sätt? Så att som vuxen eller jag vet inte, forskare, om man går och frågar någonting till i Dimensions, så är det faktiskt inte lika ofta man får ett svar eller ett svar som man upplever är då relevant som om man är ung. Men det var de frågorna vi började med. Jag tänkte också på det här med just det här med upplevelsen om man får rätt svar eller inte. Just när det gäller vittnesmål
så är det, eller egentligen man tänker att prata med människor överlag. När vi får en fråga så ger vi ju inte alltid svaret bara rakt på, utan vi kanske associerar, vi går och pratar om annat och till slut kommer vi till svaret. Eller så hamnar vi någon helt annanstans. Sen så kommer någon annan och frågar en fråga, eller man får en fråga en annan dag och då svarar vi någonting helt annat. Det är precis samma sak med det här materialet. Vi har frågor som vi har en handfull svar på samma fråga. Och så finns det andra frågor som vi inte har något svar på. För att olika skäl, som att det blev inte av. Vi frågar aldrig den frågan. Eller vi frågade frågan, men Tobias och Elisabeth valde. Det här vill inte jag svara på olika vis. Så att varje vittnesmål är olikt och har olika styrkor och olika luckor. Sen så när vi började arbeta med det här materialet så upptäckte vi också att det finns lite barnsjukdomar som lite smälla vi fick ta för vi var först ut med att jobba på distans. Nu är det standard att man spelar in de här just på samma sätt med distansteam. Och det är ju en enorm ökning i hur många produktioner som har kunnat genomföras faktiskt efter pandemin. Men det finns också att det inte klaffar rent synkmässigt. Alltså att det inte är sömlöst i hur... I just när man klipper mellan olika, det skarvar. Men det får vi ta. Vi jobbar tidigt med tillgänglighet. Det finns många tillgänglighetsaspekter som är aktuella. Att jobba med dialekter, svarar ni inte bra på slang, olika sätt att uttrycka sig, utan allt det här är någonting som kommer med tiden. Mm. Och samarbeten just, det har vi fortsatt med hela tiden. Malmö museum var en tidig sån samarbetspartner. Skolor i hela landet. Och nu även det senaste med bibliotek. Där Dimensions in Testimony i det fysiska formatet. Då menar jag alltså, då är det skärmar i life-size-skärmar som man ska känna att det är ett möte i ett rum med en person. Kommer åka på turné ut i landet på olika bibliotek. Och det är framöver i förhoppningen också att det ska finnas permanenta olika där man känns på flera håll. Mm. Och några lärdomar bara som vi har dragit från det här skulle jag säga är att våga köra och våga testa tidigt. Det kan ju vara väldigt plågsamt att testa tid och visa upp någonting väldigt ofärdigt. Man vill ju visa upp när något är klart och riktigt bra. Sådär. Men det har starka fördelar att börja och bjuda in väldigt tidigt. För i långa loppet så bygger det någonting som är starkare och bättre produktion. Så det hänger också in med att våga bjuda in samarbetspartners, fokusgrupper väldigt tidigt i processen. Redan i planeringsstadiet och inte bara när det är färdigt och så, för då kan det ofta vara för sent. Och sen att just att våga vara lite dåliga. Just när det kommer till tillgänglighetsfrågor, om man känner att man inte har jobbat riktigt med det där, ja, men våga bjuda in, ta in kritiken och planera för den. Så det är någonting som vi har varit modiga med genom hela den här produktionen. Som jag tycker har varit en jättebra lärdom. Och väldigt, väldigt lyckat. Så nu finns Dimensions tillgängligt för i en desktop-version. Men mobilvariant ska utvecklas under kommande år. Det har lite tekniska problem. Men den finns. Toppen. Tusen tack Erik och Jasmin. Alltså jag känner så med det du säger Erik, att det här är ett projekt som jag alltid kommer att bära med mig. Det finns ju de där projekten som blir ett minne för livet och som man alltid kommer att ha med. Jag känner med er och förstår den känslan och det är ett fantastiskt projekt. Vi har lite kort om tid, men vi tänkte ändå ställa en fråga. Alltså i allt det här arbetet med att samla in då och göra intervjuer och dokumentera, har ni några tankar på ifall det finns andra minnen
som skulle vara värda att bevara? Vi stod här och pratade lite kort här innan, precis innan ni slutade. Vi tänker på att vi kanske har en generation samer som skulle vara intressant att få höra deras vittnesmål. Vi har 1900-talets industrihistoria. Hur många kan köra en ångmaskin fortfarande? Vi har andra minoritetsspråk med generationer. Har ni haft några sådana tankar? Den här teknologin har ju fantastiska möjligheter hur man kan använda den. Men egentligen, vad jag skulle säga att först innan dess så finns det stora frågetecken hur vi ska tänka kring sådana saker som arkivering och förvaltning. Och också hur vi jobbar med att kontextualisera, för det finns också pedagogik kring det här. Alla de här nya frågor som vi måste utveckla också. Såklart. Ja, men såklart. Verkligen, det går ju hand i hand med att nu är ju AI är ju en del av att ta fram ett system som det kallas kring Dimensions in Testimony, ett sånt här system för en person, så att säga. Men det är ju också massor med, som Jasmin var inne på, massor med andra aspekter kring det här också. Och självklart går samma typ av koncept att använda på vilka berättelser som helst som är på väg att försvinna, så att säga, och viktiga att dokumentera. Eller inte viktigt att dokumentera. Det kan ju vara lika viktigt det också. Vilka är vi att värdera vad som är intressant i framtiden? Men det är ju att göra det just på det här viset. Att det är ju för det första det är en väldigt kostsam process och väldigt tidskrävande. Just det här konceptet som vi använt oss av, det är ju metodiken och tekniken och så vidare, är ju utvecklat av Showa Foundation, så att det är de som är ett varumärke, Dimensions in Testimony. Men det är ju ingenting som säger att vi inte skulle kunna utveckla något liknande i statlig regi eller vad som helst för att kunna göra den här typen av dokumentationer inom kulturarvssektorn. Men det viktiga tycker jag är att ta med sig det som Jasmin var inne på också, att vi kan inte vänta tills alla kan dokumentera det på det här viset, för att då kommer det inte finnas någonting kvar att dokumentera. Utan det är bättre att spela in sin morfar med sin iPhone och spara det, än att vänta tills man kan göra det med AI eller visa det i volumetrisk video och så vidare. Så att det är ju den här mängden snarare än fantastisk teknik som gör kulturarvet till en resurs. Jag vill tillägga att när man har gjort en inspelning, den här, eller det kan vara att man har testat att jobba med AR eller VR, spelar ingen roll, eller bara video, att vara på tårna och utveckla det och tänka så att den inte blir en produktion som sen är någon dammar i någon garderob och ingen hittar och så, utan att verkligen fortsätta jobba med det. Ja, men det pratade du lite grann om, Jasmin, att det är väldigt mycket av materialet som det inte ställs, alltså frågorna som ställs, så är det bara en viss del av materialet som används. Att det finns mer som inte kommer fram i frågorna. Och vi funderar också på det här med varför ställer man inte frågor? Är det för att behöver vi kunskap innan vi kan ställa frågor? Och vi ska ta en paus så att alla får sträcka på benen, men om ni kan ge liksom ett kort svar kring det du pratade om, Jasmin, att ni behöver liksom titta på hur ska vi liksom se till att mer av materialet nyttjas. Har ni tänkt något kring det? Ja, men det här handlar om att vi måste bli duktigare på en digital, kanske immersiv museipedagogik. För att när man möter Dimensions in Testimony museum, då har man ett intro, man har en guide där, någon som hjälper en att komma igång. Hur kan man ställa frågor så att man får bra... Man förstår det ganska snabbt och man får lite coachning så. Om man är på distans kanske man inte har den möjligheten. Självklart kan man ha det, men hur bygger vi den här pedagogiska kontexten kring så att för att hjälpa? Till exempel Dimensions in Testimony, så man måste formulera sig på särskilda vis. Men när man först börjar våga svara så frågar man ganska generiska svar. Och då är det inte lika lätt. Så en immersiv museipedagogik, att utveckla den skulle vara nästa steg. Ja, men vilket bra slutord.
för er presentation, inte för dagen. Erik och Jasmin, tusen tack för att ni var med. Jag hoppas att ni fortsätter med varje under dagen. Men vi ska ta en kort paus, bensträckare, lite kaffe. Ni hinner äta kakor. Så ses vi igen om 10 minuter, klockan 2:30. Måste jag tänka efter. Tusen tack, vi ses om 10 minuter. Tack så mycket. Ha det gott. Tack, hej.